Då ska det nästan avgöras. I alla fall förutsättningarna inför sista omgången av Allsvenskan ska avgöras. Ikväll spelar AIK mot IFK Göteborg och förutsättningarna inför den här matchen är de att om IFK förlorar så är de borta från guldet. Om AIK förlorar så är de trea och då ska mycket hända för att de ska knipa guldet efter den sista omgången. Blir det oavgjort så är ju då AIK en poäng före Göteborg, men samtidigt så är de ju beroende av hur det går i Malmö. Malmö möter ju Norrköping i sista rundan och som det brukar så är ju Lennart Johanssons pokal på plats på Malmö stadion i sista omgången, möjligtvis inte på samma sätt som tidigare. Förutsättningen för bronsplatsen är ju att Malmö ligger ju 2 poäng för Elfsborg och kan spela oavgjort sista matchen och ändå knipa bronsplatsen. Malmö måste alltså förlora och Elfsborg måste vinna för att Elfsborg ska gå förbi. Frågan är hur många gula och hur många röda kort kommer det deras ut? Jag gissar på totalt på båda lagen 1 rött kort och 7 gula. Kan vara 2 gula som blir ett rött, men det tror jag. Så det är bara, vi får se hur det går. Då är matchen igång. Här kommer Göteborg och de skjuter utifrån och den går över. Ett litet tapp där från Dixon som går till Gustav Svensson som skjuter in sig. Man hoppas ju på många sätt att det här ska bli en riktigt härlig match med mycket mål och kamp och vilja, så det inte blir som Manchester-derbyt i helgen. 0-0 och en av de tråkigaste matcher jag har sett på väldigt, väldigt länge. 10 minuter har gått och ja, inga direkta målchanser att prata om. Mycket spel, men här kommer AIK och driver igenom och ett skott som är som en långsam passning som marknaden lätt kan plocka upp. Göteborg har hörna. Man kan väl säga så, som så att Göteborg, det är klart att oavgjort så är de ju inom de där 3 poängen upp till Norrköping med mycket bättre målskillnad. Men de har ju fortfarande AIK framför sig, så det är ju mycket svårare parametrar. Så förlust, de är helt borta, oavgjort. De möter Kalmar i sitt omgång medan AIK möter Örebro. Här kommer hörnan från vänster och den buxas ut av Karlgren och här kommer göteborgare och trycker till men de får tillbaka den. Ja, den studsade upp mot handen där på AIK möjligtvis. Där kom en våldsam satsning som nog går till offside, va? Ja, det där var en intressant liten sekvens. Det var ganska mycket som hände på en gång. Men frågan är var studsar den? Det är alltså ett inlägg från högersidan som bromsat upp av en AIK-spelare. Och då är frågan, var tar den sen? Nej, den tar inte på någon hand. Inte ens närheten. Långt inkast från Bagura in i straffområdet. Den nickas vidare och den hamnar hos en AIK. Och det är 1-0. Är det Goitom? Det är Henok Goitom. Den dimper liksom ned helt enkelt efter en nick rakt ner. Och där kommer han som har gånger för och petat kylen med foten och den går då via Allbåge och ja, studsar liksom in i mål lite grann. Lite grann, det var så AIK-fansen tänkte, ja, 1-0 är ju alltid något att börja med. Då ska vi se, då måste Göteborg framåt och de går framåt på högersidan men stoppas upp igen och ja, just nu är Göteborg 4 poäng ifrån och det räcker inte. Då ska vi se, Göteborg i mitten försöker flippa fram den och då strular de och det är mål! Göteborg har mål! De gör 1-1 direkt efter. Det kan inte vara mer än en minut. Två AIK krockar helt enkelt med bollen. Och är det Engvall? Den bara inte imponerar. Han smäller upp det i taket. 1-1. Vad skönt att det inte blev 0-0. Ja, det var... Det hette duga det. Oj. Vilken Gustav Engvall. Hans 4:e mål. Då har vi en tabell som är 63 i Norrköping, 61 AIK och 60 i Göteborg. Här kommer Göteborg och frispark som dras in och sen skott utifrån i den 27:e minuten när som alltid Ivan Turida hedras från läktarna. Ankersen och Pereira är på varandra och slår man i huvudet. Vi har två gula kort! På väg mot de 7 förmodade, antar jag. Och Ankersen och Pereira fortsätter att gnabbas trots att de har ett gult kort var. Och det är ju inte helt jättelyckat. Här kommer Göteborg, driver fram och får fram den ut på höger, vänstersidan, den nickas. Och den går till, den går till Göteborg och så tillbaka in och så flippas den och det är himla, det är kalabalik. Inte kul att vara AIK-supporter tror jag i det läget.
Här kommer Bangura på högerkanten, driver. Goitom går in i mitten och Ishizaki går in och den skickas långt mot mål. Men den, han landar på taket på målet. Det var, ja. Yes, Goitom plockar ner den och skickar den till Bangura. Bangura skjuter men träffar en göteborgare och Ishizaki har bollen. Går fram mot straffområdet lite grann till vänster. Hittar tillbaka till Etuhu som får bollen för långt ifrån sig och en göteborgare blev väl sparkad där. Och ytterligare en blev sparkad så det blev en frispark av det. Här kommer Göteborg då på vänstersidan. Ska vi se, de är nästan nere vid hörnflaggan. Vrider. Här kommer ett inspel som nickas bort av AIK. Men Göteborg tar tillbaka den strax utanför straffområdet på högersidan nu. Och här kommer ett skott antar jag som går över. Nu är vi uppe på 44 och 55 och här kommer den. Och den går på ett IFK-huvud. Rätt upp i luften och två AIK-are går ihop. Och Göteborg rensar och domaren blåser av första halvlek som slutar 1-1. Tre gula kort. Då är vi igång. Andra halvlek är 20 sekunder gammal. Här kommer Ishizaki framåt och slår till den och den, ja, den studsar bara helt enkelt fram till Albåge. Det är ingen som är i närheten av att nudda vid den. Då ska vi se, här kommer Albeck och skjuter och det är räddning Karlgren. Lite, ja, han är arg Karlgren på sina försvarare för att det är lite dittan och dattande och den når helt enkelt fram till göteborgare. Som snor bollen och skickar ett ganska ofarligt skott. Ingen jätteträff, den hände till och med studsa innan. Men ändå, det är bara usla passar från båda hållen. Här kommer Göteborg på högersidan, driver inåt och skjuter utanför. Oj. Då ska vi se, 8 minuter in. Ingen riktig hetta i den här halvleken än. Några halvchanser på skott utifrån, men ingen riktig den här... Ska vi se, här kommer Göteborg, driver. Och blir lite småfälld, men domaren väljer att fria det överfallet från AIK. Eller ja, överfallet, jagar boll och ramlar, men ja. Här kommer Göteborg på högerkanten, ska vi intressant se till passningsstatistik sen, hur många lyckade passningar det är. Här kommer ett skott som rullar, en studsar in i mål. Han, knappt så han vet vad han håller på med, Göteborg gör alltså mål. Han skjuter alltså bollen på en AIK och det gör faktiskt att bollen tar ner i stolproten och går in. Hade han inte träffat AIK så hade han förmodligen gått utanför. Men det är väldigt mycket ett slumpmål. Men ja, då har Göteborg vänt på steken och har då 2-1. Och nu blir det intressant. I detta läget är alltså Norrköping på 63 poäng, Göteborg på 62 och AIK på 60. Med minus 5 i målskillnad mot Norrköping, vilket känns... Ja, kanske inte så himla troligt. Göteborg är ju kyliga och AIK har inte riktigt kommit upp. De känns väldigt hämmade av det där 1-1-målet som gjordes. Nu ska vi se, Brustad ska in för AIK och Saletros går ut i 63 minuten. Och ja, AIK måste ha in ett mål till. De måste verkligen ha in ett mål till. De har ju redan... Det lilla silvret säkrat. Och det är klart, en vinst här för AIK så är ju det stora silvret säkrat. Och då är det bara ett lag som står i vägen för guld och det är ju Norrköping. En fullständigt misslyckad hörna av Göteborg och inspark till AIK. AIK är ju helt obesegrade på hemmaplan i år. Och senaste gången de förlorade en hemmatch, det var faktiskt mot Malmö FF förra året. Och i med den segern när Malmö vann med 3-2 så tog Malmö guldet, de säkrade guldet. Och nu finns det alltså en möjlighet att ytterligare ett annat lag kommer hit och inte säkra guldet, men i alla fall plocka bort dem från alltså en rejäl guldstrid. För att ta in 5 mål som de just nu ligger på är ju det lutar just nu åt kamratföreningarna Norrköping mot Göteborg och i deras motstånd är då för Göteborgs del Kalmar och för Norrköping Malmö borta. Kanske inte den lättaste matchen, men Norrköping slog ju Malmö hemma med 3-1. Men Malmö vill ju säkra den där bronsplatsen, fjärdeplatsen för att ha chans på Europa League i samband med Svenska Cupen. Om de nu slår Götene i kvalet till Svenska Cupen i november, de har ju fortfarande kvalet in eftersom de har spelat Champions League.
På vänstersidan, han är en mot tre. Och han drar den första, han drar nästan andra. Och kanske blir han passad ut i andra sidan. Blir det det? Och han driver, driver, driver. Och jätterädd jag kagen! Oj, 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 oj. Bort och ner till... kommer han åka av den? Ja, det är smått kalabalik. Skickar baka bollen till Ishizaki som driver inåt. Och där kommer ett skott och den går inte in. Men det krävs ju egentligen bara en bra prestation för att driva igenom. För att hitta... Coca-Cola genomsnittar. Här kommer en lång boll som är avblåst. Eller det blir avblåst efter att Bangura knuffar till Gustav Svensson som bara... Faller... Falle, falle. Ja, det var väldigt mycket svårt. 10 minuter kvar till 90 minuter kontraktet. Och nu har vi grejer här, nu har vi grejer. Ishizaki är varnad efter att ha kört undan fötterna. Här kommer Göteborg och den skickas in till göteborgare. Och vad gör han? Han får bollen. Han har en spelare framför sig, men försvararen lyckas avvärja det. Där var det alla jättemöjligheter för Göteborg att verkligen stänga igen det här. Här kommer ett retur och den går ut till Göteborg. Albåge buxar ut och den går faktiskt ut till en AK som missar det läget. Oj, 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 oj. 2 minuter kvar var det där. Där var det ju jättemöjligheter. Och den går in där den nickas vidare och den dimper ner hos Göteborg och det är kalabalik. Och till slut så har Göteborg den och driver ut mot egen hörnflagga och rensar den på en AIK till inkast. 1 minut kvar. 4 minuters tillägg, 24 av dessa sekunder har spelats. Gustav Svensson ska stå frisparken, det är 25 sekunder kvar. Det har gått ganska lång tid sedan den här varningen. AIK ledde, inte länge, men de ledde och även när det stod 1-1 så hade de... Ändå blicken mot en avgörande match på lördag med förhoppning att Malmö ska tappa poäng. Och Albåge tar tid på sig. Han tar tid på sig. Vi är uppe in i 95 minuter. Där slogs den. Och där blåser domaren av matchen. IFK Göteborg har vunnit med 2-1 över AIK på Friends Arena. Och därmed är AIK i princip borta. De måste vinna med väldigt många mål. Samtidigt som... både Göteborg och Norrköping då förlorar sina matcher och ja, det kändes inte riktigt som att AIK vågade i andra halvlek, alltså jag tror även att ni som är AIK och hejar på AIK, den pondusen som man ändå ska ha som hemmalag, det kändes inte som AIK hade den. Det var någonting som saknades, samtidigt som Göteborg spelade väldigt smart, stack upp, fick lite grann av ett slumpmål, den tar vi faktiskt på en AIK-are och det gör att den går innanför stolproten. Så ja, förutsättningen där är då alltså att Göteborg är 1 poäng efter Norrköping. Göteborg möter Kalmar i sista matchen. Norrköping möter Malmö borta och det ska sägas då att Malmö jagar för att behålla den här bronsplatsen, den här fjärdplatsen som kan göra att de får spela i Europa nästa år. För att hålla Elfsborg bakom sig. Så ja, det var den stora matchen. AIK och IFK Göteborg. Vad tyckte ni om matchen? Var det rättvist? Var det för få gula kort? Var det några taktiska missar? Eller var det något taktiskt som gjorde att det gick som det gick på ett bra sätt då för Göteborgs skull? Vill ni se fler sportreferatsvideos så finns de under sport som en playlist på den här kanalen. Tack för att ni tittat. Vi ses!